Nu börjar du förstå. Det håller inte, för att om jag får leva så kommer jag göra så mycket mer för att världen ska bli bättre. Men du börjar förstå principen. Ja, jag börjar förstå principen. Vi vill alla att alla ska ha samma värde. Vi vill alla att den här världen ska vara en bättre plats att leva på. Och vi är många som tycker att det inte görs tillräckligt. Jag är en av dem. Men det är inte så många som har dragit några slutsatser. Det är inte så många som har förstått var felet ligger.